Då så. Då kör vi igång. Mm. Det roligaste i mitt jobb när jag åker runt och jobbar med barnets rättigheter i Region Uppsala, det är att träffa unga personer som har tankar, åsikter och erfarenheter från hur sådana som ni gör ert jobb. När de berättar för mig om vad de tycker har funkat bra och när de berättar om sånt som de inte tycker har funkat bra. Eller hur det skulle kunna vara på ett annorlunda sätt. Det är ju en förmån i mitt jobb att jag får springa runt i massa olika verksamheter och möta unga och höra deras egna berättelser. Det näst roligaste, det är när jag träffar sådana som er som berättar om hur ni gör för att vara så bra som ni är på det ni gör. När ni delar med er av goda exempel på hur ni jobbar med barn och ungdomar. Och en både metafor och praktiskt exempel, det är de här plastbollarna. De har varit med mig. Det här var ett av mina första verksamhetsbesök. Det var en barnavårdscentral där en person som jobbar som laborator. Hon tar stickprov på barn hela dagarna. Det är en ganska otacksam uppgift, men hon är fantastiskt duktig på det. Och verksamheten är stolt över henne där hon jobbar. Och jag var med henne under en förmiddag och tittade på i detalj hur hon arbetade. Och de här studsbollarna hade en roll i det arbetet, för att när barnet var klart så fick barnet välja en present. Och istället för att ge barnet ett diplom eller ett klistermärke eller en plastgiraff, så fick barnen välja bland annat de här studsbollarna. Och barnen valde då studsbollar utifrån vilka de här grimaserna är på bollarna, för alla bollarna har olika grimaser. På så vis så fick hon ett väldigt naturligt sätt att avrunda besöket tillsammans med barnen. För barnen valde en viss grimas och hon frågade hur det kom sig att barnet valde den här grimasen. Enkelt, genialt, och då snackar vi unga barn. Det här är alltså barn upp till och med 4-5 års åldern. Funkar jättebra. Och det finns så många såna här knep och tips och arbetssätt ute i verksamheterna. En annan favoritmetod har jag själv varit med och kunnat följa när den tas fram. Och den används på diabetesmottagningen på barnsjukhuset för barn och unga. Och den är väldigt spännande. Och vi har geniet bakom den här metoden här idag. Inger, det är vår första presentation. Grattis! Ska jag säga till er för att ni får vara med om det här idag. Jag tycker att det ska bli jättekul. Varsågod. Jag tycker också att det ska bli jättekul, men det är så här no pressure. Här kommer geniet som ska showa loss. Men det är roligt att få vara här och berätta om det vi kallar för diabetesslingan, som är ett slags dialogverktyg eller visuellt hjälpmedel. Eller en utbildningsplan kan man också kalla det, som vi har gjort tillsammans på mottagningen, men också i samarbete med barnombudsmannen och med hjälp av vårt expertråd. Den. Så, om du vill, du får välja om du pekar höger vänster på den där eller med pilar. Jag kör old fashion med pilar. Så det handlar alltså om barn och ungdomar med typ 1-diabetes och hur de kan påverka sin behandling, men också hur vi arbetar på mottagningen. En kort bakgrund. Typ 1-diabetes handlar alltså om att kroppen inte kan tillverka insulin. Det är en livsnödvändig substans som behövs i lagom nivåer dygnet runt. Det är en tjatig sjukdom. Den håller på och håller på och håller på. Man får aldrig vila. Man måste balansera mat, insulin, fysisk aktivitet och många andra saker. Om man misslyckas med den här balansen så får det potentiellt allvarliga konsekvenser. Och för att klara det här så behöver man massor med kunskap. Vårt mål på mottagningen är förstås att vi ska ha välmående, trygga, kompetenta, självständiga barn och ungdomar med typ 1-diabetes som har en stark tilltro till sin förmåga att kunna leva och kunna klara sin sjukdom och sin vardag. Och de ska förstås ha en god hälsa både nu och framöver i tiden. De ska kunna växa och utvecklas precis som sina jämnåriga utan diabetes. Och återigen, det behövs jättemycket kunskap. Och kunskapen är inte densamma beroende på vem man är. Om man är 3 år eller om man är 17 och ett halvt. Så då har vi utvecklat det vi kallar för diabetesslingan.
som är i tre delar. Den ser ut så här om man lägger ihop den. Jag kommer gå igenom den lite mer i detalj. De mörkgröna bubblorna, de representerar teoretiska kunskaper som man behöver. Och de ljusgröna bubblorna representerar praktiska färdigheter som man måste bemästra för att tillvaron med diabetes ska vara smidig och att sjukdomen inte ska äta upp allt för stor del av ens liv. När jag sitter på mottagningen och lägger fram slingan, så man kan använda det här på lite olika sätt, men när vi tittar tillsammans, jag och ett barn eller en ungdom, så kan barnet med hjälp av de här bubblorna berätta för mig, hur tänker jag? Vad kan jag? Vad kan jag inte? Vad behöver jag lära mig mer om? Och framförallt kanske, vad är det jag funderar över just idag? Vad känns meningsfullt att prata om idag? För om jag har min egen agenda och pratar om någonting som är helt utanför barnets intresse i Sverige just då kommer den här ungdomen eller barnet inte att komma ihåg det särskilt bra. Så jag kan få en intressestyrd undervisning. Som visuellt hjälpmedel blir det också lite, dels ger det en överblick över allt man måste lära sig, och vi kan också titta och se, det där kan du och det kan du och det kan du. Man kan ju massor. Och också bestämma sig vilken del vi pratar om idag, så vi inte pratar om allt på en gång. Det ger ett fokus på att det handlar om en kontinuerlig utveckling. Man blir aldrig färdig. Det blir också en checklista. Har vi kommit ihåg att berätta allting? Prata om allting, fråga om allting som är väsentligt och som man måste gå igenom. Och man kan använda den vid gruppundervisning. Att barnen och utifrån det här materialet diskuterar med varandra. Den är uppdelad i tre delar. Det här är diabetesslingan 1 som framförallt riktar sig till förskola och lågstadium. Vi har inte skrivit ut åldersklasserna eftersom det framförallt ska användas utifrån individens egen mognadsgrad. Det första som riktigt små barn kan lära sig, det är att känna hur det känns i kroppen när blodsockret blir för lågt. Så det kommer först på slingan, och så sen så vandrar man uppåt här. Andra slingan riktar sig till mellanstadieålder, och här börjar man ta upp sådana färdigheter som att till exempel själv kunna avgöra insulindos till skollunchen. Eller att kunna sova över hos en kompis hade vi nog på första, men här att kunna åka på läger till exempel. Det är en sån sak man behöver lösa. Och i högstadie- och gymnasieåldern så kommer det upp lite mer komplicerade teoretiska resonemang, men det kommer också upp vad som krävs för att få körkort när man har typ 1 diabetes. Hur man kan klara av att resa utan sina föräldrar till exempel. På alla de här slingorna finns det också 2 moln. Ett uppe i hörnet som handlar om hur sjukdomen påverkar hur man känner sig. Självbild, relationer till andra, hur man har det i sin vardag, hur man sover. Saker som genomgripande påverkar livet och behandlingen. Och nere i hörnet så finns det också ett moln om, med tankar om hur man, vem har ansvar, hur styrd blir jag av min behandling, fysisk aktivitet. Det är faktorer som påverkar både behandlingen och hur motiverad man är att faktiskt genomföra sin behandling. Ja, det är en första prototyp vi jobbar med kan man väl säga. Den här ska vi vidareutveckla, och vi har massa tankar på hur man skulle kunna göra. Nu använder vi den i pappersform vid mottagningsbesöken, men man skulle mycket väl kunna ha den tillgänglig på nätet, och jag har någon slags tanke om att man skulle ha små undervisningsfilmer som startar när man klickar på de olika bubblorna. Att vi kan gömma länkar till exempel Ung Diabetes hemsida som har en massa bra information om kanske till exempel sex eller alkohol eller saker som de tycker känns jobbigt att prata med mig om. En quiz kanske för egen kunskapskontroll. Och det här arbetet att vidareutveckla saker, det gör man ju med fördel då tillsammans med expertrådet. Så jag ska ta några korta ord om vårt expertråd som består av barn och ungdomar mellan 9 och 17 år som är experter på hur det är att leva med typ 1 diabetes. Och alla går på vår mottagning, och de hjälper oss att göra riktiga prioriteringar och sikta åt rätt håll genom att vara bollplank, tankeställare, idésprutor, ifrågasättare, och så har vi väldigt trevligt. Så med en bild på glada barn som kastar sig ut i livet vill jag tacka för uppmärksamheten.